Vi pratade här under lilla pausen vi hade om att det här är ju naturligtvis hektiska dagar för dig. Ja, absolut. Det finns ett otroligt stort intresse för vad som händer i Storbritannien med omröstningen idag. Och det är helt motiverat tycker jag, för det är ett oerhört stort beslut som kommer att påverka både Sverige, EU och Storbritannien för lång tid framöver. Mm. Jag tänkte att vi skulle börja i änden och prata lite om kritiken mot EU. Jag tänker eurokris, skuldkris, flyktingkris och att EU har mötts av mycket skepsism och kritik. Hur tycker du att EU har bemött och hanterat det här som ändå har pågått i flera år? Jag tror man måste börja med att säga att alla de här stora kriserna som du tar upp kan man inte lösa varje land för sig, utan man måste lösa det gemensamt. Sen är det naturligtvis så att EU skulle kunna utvecklas mycket mer positivt, framförallt när det gäller att få medborgarna att vara mer med och kunna påverka och så vidare. Där kan man ju se att Storbritannien har ju i många år skyllt allt som är dåligt på EU, och det är ju det man lite grann skördar nu efter att man inte har förklarat varför kan vi inte klara av till exempel flyktingkrisen varje land. Det hade ju inte blivit bättre om man inte hade haft ett EU som i alla fall försökte göra någonting, och där vi har kommit ett steg på vägen men absolut inte är klara. Mm. Du är ju nytillträdd då som EU-handelsminister. Vad ser du som din största uppgift? Just nu så handlar det ju om då att se till och hjälpa till att få EU att utvecklas i en positiv riktning, helt oavsett om man väljer att rösta ja eller nej i Storbritannien. Och också när det gäller här hemma i Sverige att få både människor att öka kunskaperna och få mer diskussioner om EU-medlemskapet, och sen se att vi kan ta hand om de stora framtidsfrågorna i EU och inte bara krishantera. Fast det måste vi ju göra. Mm. Det är ju en av de bra sakerna med EU, att man kan göra det tillsammans. Mm. Om det nu blir en eventuell Brexit, kan det vara bra för EU? Kan det göra så att EU måste tvingas till ett snabbare förändringsarbete än om Storbritannien stannar kvar? Nej, jag ser ingenting bra med att Storbritannien lämnar. Men däremot så ser jag inte heller att det är en katastrof för EU eller Sverige, utan det kommer man naturligtvis att hantera. Men det är så oerhört mycket bättre med Storbritannien i EU än utanför EU. Mm. David Cameron säger till Financial Times nu att han inte ångrar att han erbjöd den här folkomröstningen åt britterna. Tror du att det stämmer? Nej, det tror jag inte. Nej. För han har ju försatt sig i en svår situation, och man beskriver det ju som en stor ödesdag. Hela Europa håller andan, väntar på vad utgången kommer bli. Vad tror du själv att utgången kommer bli? Ja, det går nästan inte att säga. Så sent som igår kom det ju 2 opinionsmätningar som visade på olika resultat med väldigt liten skillnad. Så jag tror det kommer avgöras väldigt mycket hur pass högt röstdeltagandet blir. Och då vet vi ju att det är framförallt de unga som vill stanna kvar och de äldre som vill lämna. Och samtidigt att de unga är mycket mindre benägna att gå och rösta. Mm. Ja, det var någonting som Annika Winz, chefsekonom på Nordea, också pekade på, just röstdeltagandet här, hur viktigt det kommer att bli under dagen. Vad tror du då? Kommer det bli ett högt valdeltagande? Alltså det man kan se nu, det är att den senaste veckan så har det ju folkomröstningen gått in i en total speed-variant med dörrknackningar och uttalanden och mobilisering på alla håll och kanter. Och sen hade vi det här förfärliga mordet på Labour riksdagsledamoten och parlamentsledamoten Joe Cox som ju också var väldigt aktiv i kampanjen. Och det gjorde ju också, tror jag, dels att man kanske lugnar ner sig lite i den vassa retoriken, men också att man säger att det här handlar om demokrati, det här handlar om att använda sin rösträtt. Så att det kan spela in. Här ser vi också en bild på Joe Cox som alltså tragiskt mördades under det här kampanjandet. Men om vi
återkommer då till en eventuell Brexit. Statsminister Stefan Löfven säger till DN idag att regeringen förberett sig på en eventuell Brexit. Hur ser de förberedelserna ut? Ja, det är ju så här att vi är ju tvungna att se till att man får så lite skada som möjligt. Framförallt gäller det ju de finansiella marknaderna och se till att de olika myndigheterna är förberedda på det. Och det jag tror inte det blir någon stor omvälvning när det gäller det kortsiktiga perspektivet. Men vi vet ju inte hur det här är långsiktigt. Jag kan ta ett exempel och det var för 1,5 vecka sedan så gick helt plötsligt lämna-sidan i Storbritannien upp väldigt kraftigt. Då reagerade börserna i Storbritannien så värdet på företagen minskade med 98 miljarder pund på 4 dagar. Alltså det är ju enorma svängningar och jag tror att det kommer att bli Brexit så kommer det att bli en sån oro. Men jag tror samtidigt att man är så förberedd i Sverige så att vi klarar det. Men sen har vi också en långsiktig, det kan ta flera år att förhandla hur ett utträde ska gå till. Och då är marknaden ju osäker. Hur kommer det att påverka? Ja, marknaden har ju definitivt redan påverkats. Nervositeten är stor på finansmarknaden inför dagens folkomröstning, absolut. Om vi tittar på den politiska sidan då, kommer Sverige få svårare att få gehör för den svenska linjen nu när Storbritannien då eventuellt inte kommer finnas längre inom EU? Ja, det kommer ju definitivt att vara så att vi förlorar i så fall en av våra närmast allierade. På nästan alla frågor utom när det gäller sociala och arbetsrättsliga frågor så är vi och Storbritannien väldigt nära varandra. Det gäller hur man ser på frihandel, hur man ser på inre marknaden, hur man ser på hur EU ska utvecklas. Vi är båda två inte medlemmar i euro, det vill säga att vi kan värna om att både euroländer och icke-euroländer ska ha lika stort inflytande på EUs utveckling. Och om ett av de 3 största länderna lämnar som är i så att säga, samma grupp som vi där så betyder det naturligtvis väldigt mycket för Sverige. Men samtidigt är det ju så att vi har ju också andra allierade och vi får ju då naturligtvis jobba hårdare på att se till att våra linjer får gehör och att vi får andra kompisar. Säger Ann Linde som är nytillträdd EU- och handelsminister som är med oss här i den här samsändningen mellan Dagens Industri och Expressen som helt fokuserar på dagens folkomröstning i Storbritannien. Och om man tittar på Sverige och de svenska partierna då, alla riksdagspartier utom 2 vill att Storbritannien ska stanna i EU, att det blir Remain idag. SD hoppas på ett utträde och Vänsterpartiet, de säger att de inte vill ta ställning. Kommentar till det? Nej, men jag tycker att det är bra att vi har en så stor enighet över blockgränserna och att det bara är de 2 partierna på kanterna som inte håller med om det. För att det visar ju också att det finns en väldigt bred förståelse för hur viktigt det är med Storbritanniens medlemskap i EU. Jag förstår ju din position när det gäller EU, Storbritannien och naturligtvis också Sverige och EU, att du inte vill se en svexit. Är det helt otänkbart för dig att det är ett scenario som man skulle gå till mötes eller vi skulle gå till mötes om Storbritannien tar det här steget ut ur unionen? Ja, jag tycker faktiskt att det är... Jag kan inte säga att det skulle hända. Vi har en ganska stabil majoritet. Det har varit 2 stora opinionsundersökningar som visar på 60 respektive 70% vill att vi ska stanna i EU. Och jag tror att ändå det har... både när det gäller ekonomi men också när det gäller säkerhetspolitik med Rysslands agerande nu till exempel i den olagliga annekteringen av Krim där EU har stått enat i sanktioner mot Ryssland. Om vi skulle vara ensamma där utanför så hade det varit naturligtvis svårare för oss. Och när det gäller ekonomin, över 70% av vår export går ju till den inre marknaden och jag tror ändå folk är ganska medvetna om det. Ja, så ingen svexit som kan komma ut av en eventuell Brexit då enligt dig. Avslutningsvis, hur ser du? Du var inne lite på det, du nämnde det tragiska mordet på Joe Cox där. Hur ser du på den valkampanj
som har bedrivits i Storbritannien. Det har ju varit mycket kritik mot den och jag vet, du har ju bland annat sagt att du tycker att det ofta blir kanske missriktat och fel när man gör den här typen av folkomröstningar i en isolerad fråga så här. Alltså, jag tror ju att man kommer få ägna väldigt mycket tid i Storbritannien och läka de sår som har kommit upp i folkomröstningskampanjen. Alltså det har gått över gränser flera gånger. Det senaste är ju att justitieministern anklagar ekonomer som har sagt att det är illa att lämna EU för att vara precis som nazisternas betalda forskare. Och avfärdade det också som de kunde inte förutse finanskrisen, så varför skulle de förutse? Och premiärminister Cameron har ju blivit oerhört upprörd över detta och sen ska de sitta sen i samma regering om 2 dagar och fortsätta. Jag tror liksom att man har inte hållit sig på en nivå som är saklig utan man har använt väldigt mycket okvädningsord och talat illa om både varandra och om EU och så vidare. Och jag tror det kommer att bli svårt att läka. Och det är inte bra när det politiska samtalet urartar till den typen av väldigt emotionella, aggressiva debatter istället för att vara bra samtal. Så det tror jag är problematiskt.